Så var det då dags för STCC-premiären här på Sturup utanför Malmö. Och i år så är den betydligt tidigare än vanligt. Samtidigt så är startfältet rekordstort med 24 stycken anmälda förare. Det ska vara mycket förare. Helst 30 bilar. Desto mer bilar vi har på banan, desto roligare tycker jag STCC blir som mästerskap. Och vinner man så får man mer cred för det än om man är 5 stycken som kör. Så det är bara kul. Sturup är ju en ny bana för STCC. Vad tycker du om den här banan? Jag tycker den är väldigt bra. Det som skiljer mot många andra banor är att den är väldigt kuperad. Lite som Knutstorp. Och det gör att den är rolig att köra. Om du skulle utse någon sån där tuff motståndare under årets säsong, vem skulle det vara? Nej, det kan göra en sån. Vi har ju kämpat ihop nu i 2 år och det är stentufft varenda år. Men speciellt vass var inte Göransson på premiären. Redan under kvalet tappade han kontrollen och blev stående tvärs över banan. Sekunderna senare satt Rudholm i sidan på Göranssons BMW. Resultatet? 2 obrukbara bilar och en lindrigt sagt förbannad favorit. Tydligt gladare blev istället Robert Dahlgren som är en av Volvos nya etanolbilar tog hem premiärsegern. Och det är första gången någonsin som en miljöbil vunnit en tävling av det här slaget. Jag trodde aldrig det här. Alltså många säger sig, man trodde inte det, men alltså vi var väl knappt räknade till topp 10 då för det här racet. Otroligt krokig bana och ska väl egentligen inte passa Volvo-bilen. Men det gjorde det. Ja, att få göra någonting unikt då, som ingen annan har gjort tidigare i världen, det är rätt skönt.